Jag heter Emma, är uppvuxen i Finland men bor i Göteborg. Det som fick mig att göra någonting var när jag insåg galenskapen i att det som vi ser som ett hot mot världen ser oljebolagen som en chans att tjäna mera stålar. Jag heter Andreas Bergström och kommer från Uppsala. Om jag inte hade varit här idag så hade jag nog faktiskt varit i Arktis och jobbat med guidning eller forskning. Mun nimi on Sini ja mä oon tullut Suomesta tänne Ruotsiin. Mun mielestä pitäisi lähteä siitä, että ajateltaisiin, että miten me voitaisiin suojella näin tosi hieno, ainutlaatuinen ympäristö kuin arktinen alue on. Se on tosi haavoittuvainen, mutta sitten samaan aikaan se on tosi hieno ja mahtava, koska siellä on eliölajeja, jotka pärjää tosi kylmissä ja karuissa olosuhteissa. Grimli Lai, Verni Israel. When the Finnish climbing team boarded the Nordica, I felt that they are speaking for many, many other people that can't be there, but they are supporting. När jag såg att de finska aktivisterna lyckades borda isbrytaren i Finland så tänkte jag okej, det där är mitt hemland och jag blev jävligt stolt. Vi har nu har en möjlighet att stoppa oljeborrningen i Arktis redan innan den börjar. Jag heter Rasmus och bor i Stockholm. Det största hotet som jag ser mot Arktis idag ifrån Shell och andra företag som borrar efter olja är ett okontrollerat utsläpp. Ser vi vad som hände i Mexikanska golfen för 2 år sedan och tänker om samma sak skulle hända uppe i Arktis. Mitt namn är Mark. Jag kommer från Danmark. Jag är här för att stoppa, eller i värsta fall försinka, den finska isbrytaren Nordica som är på väg till Arktis som en del av Shells flåde. First time I heard about the Arctic was probably when I was 4 or 5. Mitt favoritdjur i Arktis är polarrev. Mitt favoritdjur i Arktis är nog valross, för att det är ganska nyfiket djur. Jag skulle vilja se isbjörnen. Mulle tärkeä arktinen eläin on ehkä ahma. Ich heiße Florian und ich wohne in Zürich. Ich finde es geradezu katastrophal, dass jetzt in Gewässern nach Öl gebohrt wird, in die der Mensch überhaupt erst vordringen kann, weil es den Klimawandel gibt. Så mediterar man mest är att man nu har kunskapen om vad klimatförändringarna gör med vår planet. Och ändå så ger man sig upp och försöker ta upp de sista dropparna olja i Arktis.